Hej, jag är Christer, programmerare på KG Interactive och lärare på Ljud- och bildskolan i Stockholm. Idag ska jag gå igenom metoden Raycast All i Unity. Här har jag skapat ett nytt projekt och ska börja bygga upp världen innan vi går vidare till koden. Börjar med att placera ut ett golv. Sen ska vi ha en cylinder som representerar spelaren och det är från den vi ska slänga ur vår stråle. Se till att vi har två olika objekt där strålen kan träffa. Och på varje sån här kub ska vi slänga på en rigid body. Sen ska vi göra kuberna lite större. Så där. Så om vi kör den nu så har vi två kuber som faller till marken. Då ska vi skapa ett nytt skript. Kallar den för controller. Och öppnar upp i Visual Studio. Så har jag rensat upp lite. Vi ska börja med att skriva kod då vi kan rotera vår cylinder. Med den här får vi reda på ett värde mellan minus 1 och 1 om jag trycker ner A eller D. Värdet på variabeln blir 0 om jag inte trycker ner någon knapp alls. Och med hjälp med rotation, rotation speed-variabeln, så kan vi kontrollera hur snabbt vi ska rotera. Så där, då sparar vi det här skriptet och går ut till Unity igen. Och slänger på vårt skript på vår cylinder. Så om vi testkör nu. Så kan vi se här att cylindern roterar. Då ska vi börja kolla på att göra vår stråle. Vi kommer att behöva några medlemsvariabler. En som står för hur lång strålen ska vara. Vi vill ha en layer mask som ser vilka typer av objekt den här strålen får träffa. Vi ska börja med att skaffa lite hjälp så vi kan se vart strålen är någonstans. Och då kan vi använda debug.drawRay. Och den tar startpositionen. Riktningen. Som vi multiplicerar med längden på strålen.
sparar och tillbaka till Unity. Prova kör. Och ingenting. Så, syntes lite bättre med en röd färg. Innan vi börjar skriva resten av koden ska vi komma ihåg att ändra vilken layer mask, vilka layers den här strålen kan träffa. Så då ändrar vi från nothing till default. Då det är den lagret kuben är i. Och sen kan vi gå över till Visual Studio igen. Sådär, så i en tidigare video har vi använt physics.raycast. Den kan bara plocka ut ett objekt som strålen träffar. Så den stora skillnaden mellan physics.raycast och physics.raycast-all är att nu kan vi få ut alla objekt som den här strålen träffar. Notera dock att vi inte får ut dem i någon speciell ordning, så vi kan inte förvänta oss att de kommer närmast först. Utan det får vi i så fall programmera in själva. Jag tänkte att vi ska kasta upp alla objekt som strålen träffar, så vi ska lägga till en variabel. Som kommer att se hur mycket kraft vi ska använda för att slänga upp dem. Vi prövar ett värde på 100, får vi se om det räcker. Och sen ska vi då be fysikmotorn att skjuta iväg vår stråle och ge oss alla objekt den träffar. Och den informationen sparas i en array av datatypen RayCastHit. Den här vill då ha lite information. Så vi börjar med vart strålen utgår ifrån. Dess riktning. Dess längd. Och layer mask. Och sen kan vi då gå igenom alla element i vår array. För det skapar vi en for loop. Vi frågar arrayn efter antalet elementen har i sig. Och sen kan vi då plocka ut rigid bodyn från varje objekt som vi har träffat. Kolla först om den har en rigid body överhuvudtaget, om den inte har det. Det vill säga om den bara har en collider, då gör vi ingenting. Men om den har en kropp, då lägger vi på en kraftpern. Genom att använda metoden addForce. Och den tar en riktningsvektor, eller en vektor med kraften. Och vi vill skjuta upp objektet, så då använder vi vectorUp. Multiplicerat med vår kraft. Så där, då kan vi spara och gå över till Unity. Provkör. Där fick vi en träff. Så svårare än så är det inte att använda RayCastAll. Hoppas ni har haft det trevligt. Lycka till!